nästa sak jag vill lägga till på min sida är en liten flashfilm, bara för att visa liksom möjligheterna med det hela. Jag vill att flashfilmen ska befinna sig ungefär här i bilden under Press Me-knappen. Det jag gör är att jag skapar mig en ny div-tag som jag gör så där stor ungefär. I den här div-taggen så vill jag nu lägga till en flashfilm. Jag klickar en gång för att se till att jag verkligen är inom min div-tagg. Jag säger insert, media och flash video. Under browse så väljer jag var någonstans jag hittar min videofilm. Den ligger här och heter Test Movie. Klicka på OK. Jag får nu välja vilken typ av spelare det ska vara som jag ska ha här under. Vi kan klicka och se några olika spelare. Den där ser väl rätt så trevlig ut tycker jag. Jag måste även berätta hur stort mitt fönster ska vara. Det kan jag enkelt göra genom att klicka på Detect Size. Detect Size tittar på filmen hur stor den är och skriver in korrekta värden i den här rutan. Jag klickar på OK. Och i den här rutan så har vi nu fått ett nytt flashobjekt som innehåller min film. Jag sparar det hela och trycker sedan på F12 eller går in i menyn för att titta hur det här ser ut. Så ser min sida ut. Vi kan se att min Press Me-knapp fungerar. När jag kör muspekaren över så ändras länken. Vidare så har jag fått in en ny flashfilm här. Om jag trycker på play-knappen så ser man att filmen spelas upp. Jag har konverterat den här videon till en flashvideo först så att den garanterat ska fungera i alla webbläsare. Så där, jag känner mig ganska så nöjd och stänger ner det där fönstret. Nästa sak jag vill lägga till på min sida är ett litet ljud. Under texten It doesn't matter what I write here vill jag att det ska finnas ett ljud. Så jag skriver en text. För att göra en länk i Dreamweaver markerar jag det som jag vill ska vara länk och går upp på Insert och väljer Hyperlink. I den här rutan som kommer fram nu så får jag då välja vad det är för något som ska vara länk till. Jag har en fil, en liten MP3-fil på min lokala dator som jag vill ska spelas upp när man trycker på den här knappen. Därför klickar jag på knappen Browse och väljer Testljud och OK. OK igen. Sådär, jag sparar min sida och testar om det här fungerar genom att preview in browser Firefox. Här ser jag min sida komma upp så fint och när jag trycker på knappen Sound Test så kommer ljudet att spelas upp. Något som ni dessvärre inte hör i era lurar. Det låter fint i alla fall så jag tar och stänger ner det där fönstret. Nu tänkte jag att vi skulle bygga på den här sidan med en så kallad image map. En image map är en bild. Vi vet ju redan hur man gör för att göra en bild till att vara en länk istället. Det vi ska kika på nu är hur man kan göra för att få en bild till att vara flera länkar. Det vill säga en bild och beroende på vad man trycker i bilden så kommer man på olika ställen. Ett exempel på när man skulle kunna vilja ha en så kallad image map skulle kunna vara om du har ett klassfoto till exempel. Och när man klickar på olika personer på klassfoto så ska du kunna komma till olika personers hemsidor och så vidare. För att lägga in en image map här så säger jag först och främst insert image. Och jag väljer min image map. Sådär.
ger den ett namn också. I den här bilden nu som jag har fått in här så vill jag då ha några olika ytor till att vara länkar till olika ställen. Jag ger den här namnet My Map och börjar med att definiera upp mina ytor. Här har vi olika former av ytor. Jag har rektanglar, cirklar och slutligen polygoner. Jag väljer en rektangelmarkering för att rita ett område runt min första länk. Och den här länken ska man ta sig till www.hv.se om man klickar på. Jag definierar upp ett nytt område, en ny fyrkant. Om man klickar på den här fyrkanten så ska man ta sig till http www.gu.se och den sista ytan definierar jag upp som en länk till Umeå universitet. Så, på det där sättet har jag nu gjort en så kallad image map. Det vill säga en bild där jag definierar olika ytor i bilden till att vara länkad till olika ställen. Vi kan testa det här genom att trycka på F12 och vi får upp vår image map här. Vi ser att när vi för musen över ytan som jag definierade först så har vi en länk ner i statusfältet som går till hv.se. Och nästa till gu.se och den tredje till umeouniversitet.se. Och nu trycker jag på den första länken så ser vi att det verkligen är www.hv.se-sidan som öppnas.